Idag ska vi prata om BBC Microbit. Den här lilla saken i lådan här, det är en mikrokontroller som togs fram av BBC förra året. Och det som gör den här mikrokontrollen spännande och intressant är att den är speciellt framtagen för skolan. En liten sak som man kopplar in till datorn. Den kostar 170 kronor ungefär i handeln och mindre om man köper den på bulk. Så det här är någonting som BBC har för avsikt att dela ut till många. Och förra året så delade man faktiskt ut den till över 1 miljon årskurs 5-elever i England. Och troligtvis är det här någonting som man kommer snappa upp på något sätt också i Sverige. Men en mikrokontroller som sagt, vad är det som gör den här intressant för skolan, Nils? Den grej som är bäst med det här är att den här mikrokontrollen kan man programmera själv så att saker kommer att hända och ting när du bestämmer. Och det är ju väldigt lätt att programmera den här. Det finns ju många olika sätt, många olika programmeringsspråk och många olika editors som man kan använda. Så man kan göra allt från lätt som möjligt till svårare och svårare. Så att det passar din nivå. Så vad man kan säga, om jag förstår saken rätt, det är att den har en massa sensorer som är byggda på den. Ja. Så när jag programmerar den så behöver jag, även om jag kan koppla in saker på den, så behöver jag inte det. För den har en mängd funktioner bara som den är straight out of the box. Liksom. Ja, precis, det finns ju en hel del saker som man kan göra utan att behöva extra elektronik eller sånt. Men det går ju om du vill. Och sen sa du att det fanns många olika programmeringseditorer. Så det, om jag förstår det rätt då, så innebär det att man kan börja programmera med blockprogrammering ungefär som Scratch eller andra blockprogrammeringsspråk. Och sen så uppåt helt enkelt. Ja, precis. Man kan ju gå fram till Python eller C++ finns det även. Så vad gäller progression och möjligheter så kan man börja väldigt enkelt och långt ner i åldrarna egentligen. Och jobba sig uppåt och använda den här långt upp till ganska komplexa programmeringsprojekt. Ja, det stämmer. Den har öppen hård och mjukvara också. Ja, och det betyder ju att designen för den här, hur den är byggt och basnivån som den är programmerad i, är ju släppt öppen. Så vem som helst kan ju bygga de här och börja sälja dem eller göra en variant och sälja dem till exempel. Eller så kan andra göra nya editors, så det kommer ju säkert finnas väldigt mycket som utvecklas kring det här, tror jag. Och det är många företag som står bakom BBC Microbiten, alltifrån BBC själva då, till Microsoft och Samsung och Nordic Semiconductor, väldigt många olika företag. Så det här är något att hålla utkik efter och vi kommer att berätta mer i flera program om hur man kan använda den på olika sätt. Så det här är BBC Microbit. Helt enkelt. Och lite om hur den ser ut och vad man kan göra med den.